Nu för alla er som gillar fart och fläkt. Kom med i vårt nya superspel på motorcykel. Let's ride on a motorbike. Precis, så där ser alltså veckans teledatorspel ut. Har vi någon med oss på telefon just nu? Ja, hallå. Hej på dig. Hej. Du vet om hur du spelar. Du har en knapptelefon och du trämmar när du ska starta. Tvåan framåt, sexan höger, fyran vänster och åttan är bromsen. Ja. Okej, då kan du köra igång. Tryck på femman nu. Ja. Då ska vi se. Det dröjer en liten stund innan de kommer igång. Nu ser du. Där är du igång. Och du ska passa upp för oljefläckar, för det kommer oljefläckar här också i det här spelet. På banan. Bra, där håller jag en bra... Ajajajajajaj. Och upp på femman igen. Det är tiden som räknas här på det här. Så ja, där är du på banan igen. Och då håller du en bra tempo i alla fall. Ja, tryck på femman. Och där, han får springa igång, ser du. Bravo, här knappar du in på tiden. Och där hade du en sån oljefläck alltså, som det gäller att undvika sen i fortsättningen också. Bravo, det här går som smort. Så ja, nej. Ja, det här går väldigt bra i alla fall. Aj, på femman igen. Fort upp på femman. Bravo, det där var inte målet än alltså, utan du ska fortsätta en bit till. Det var en riktig vurpa. Upp på femman. Det gäller alltså att ta sig igenom hela banan så snabbt som möjligt. Målet är i sikte och där är du alltså i mål. Ja, det gick ju ömsom väldigt snabbt i alla fall. Vi får se vad sluttiden blir. Tack för att du ringde. Hej då. Ja, det är en ganska knivig bana. Det tar en stund att komma upp på cykeln. Vi ska höra ifall vi har någon mera tävlande med oss. Hallå? Hallå? Ja, hej. Hej. Vad heter du för någonting? Ja, nu har jag lite rundgång här inne i studion sådär. Du vet att du trycker på femman för att starta spelet? Ja. Det kan du göra nu. Så ja. Ska vi se, det dröjer en liten stund innan de kommer igång, de här gubbarna i spelet. Men där har du en start. Och tvåan är det som får dig framåt alltså. Det gäller att ha en bra, så bra tid som möjligt på det här spelet. Upp! Det är ordentliga vurpor de gör. Upp på femman igen. Femman. Åh. Ja, det är knivigt att hålla sig på banan. Upp på femman. Där hade du en sån oljefläcka. Bra, Avo.
Där är du på banan nu igen, ja. Och så har du tvåan framåt. En lång bana det här. Det är inte målet att ha framför dig, utan vi ska fortsätta nu. Bravo! Det är heller inte målet, utan det gäller att fortsätta. Åh, femman på en gång. Åh. Jaha, det hann vi tyvärr inte längre. Tack för att ni ringde in i alla fall. Murak, det... Jaha, jag vet inte ifall telefonsamtalet har avslutat. Nej, hej. Murak the Video, det är en halvtimme lång film som är gjord på en helt ny teknik. Den är gjord på en datorteknik som håller på att utvecklas. Jeff Minter har gjort film, och hemma i England där brukar han kallas för datasnille och geni. Bit för bit sänder en bit av den här filmen. Den sänds i stereo och med musik av Adrian Wagner. Om du är känslig för snabba bild- och ljusklipp så bör du inte titta på tv just nu. För här kommer Murak the Video.